إحنا حجي. Wie nu? ولد أم لاخنا. Wie söner och döttrar till Gud. Thomas Gen. Vi tackar dig. بسم يسوس كريستوس. يسوع نام. حجي نتصلي علنا. Vi ber just nu. قالك أما كلنا خفت. För att du ska uppenbara ditt ord bland oss. نهيوتنا لو تخون. Att det ska bli förändring i våra liv. أوشت كريستوس مسكونا. När vi är inne i Kristus. انتهى كم زخنا هم فلت. För att vi ska veta var är vi inne i Kristus. قدوس باولوس. Paulus. يتسليلكم الله. يبير för det för er. كم زبلة. Som han sa. كتفلت أمتاني زبلة. För att ni ska lära känna eller veta. بسم يسوس كم فلت أكيم نتانا الله. Du har samlat oss här för att vi ska veta något om dig. Tömmesgen. Vi tackar dig Gud. بسم يسوس كريستوس. I Jesu namn. Amen. Amen. لما عدت نرى لك زعير حسن. Idag ska vi titta från Guds ord. Mr. Awet och Adam Arina. Förra gången såg vi hur vi lyckas eller hur vi vinner. Kan man säga att kan vi göra kommer mot Awet? Hur kan vi vinna saker och ting som ungdomar? Av huvud. I livet. Av hade. I äktenskap. Av gällglå. I gudstjänst. Med sabbat den lokum relationship. Där vi har för... med gemenskap med människor. Hur kan vi lyckas med det? Men jämmer jag med gaddi? Den första vägen. Men mukhan kom till det förlitt kom äkert åter ni kom. Om ni inte vet vilka ni är så kan ni inte lyckas. Kalla i Korintos hamshay ma'af. Andra Korintibrevet, vers 5. Kutri asserte shu'ate. Kutton. Hade kwa. Be Kristus tulli nissu haddish fitrati. Om någon är i Kristus. Han är en ny skapelse, står det. Nysgatkom haddesh fitratkom. Ni är ny skapelse. New brand, malet, kadmi hajj zeynogorkom sabat ikhom izlokom. Ny skapelse betyder det är någonting som inte har funnits innan. Bza'aba rasukom dallokom ridda. Det som ni har om er själva, eller det som ni förstår om er själva. Sabat zubluhom inte goyu. Om det är någon annan säger till er vilka ni är. Kutuolko ikhom. Då kommer ni inte lyckas. Bza'aba rasukom dallokom ridda. Det som ni har förståelse om er själva. Zahalukum amata dibalukum tahunkum. Om ni tänker hur ni var de åren som har gått. Kutuwadkum. Då kommer ni inte heller lyckas. Bza'aba rasukum dallukum ridda. Det som ni har som ni förstår om er själva. Atababiyakum inda hirda ahuyum. Om det är hur ni har växt upp. Kutuwadkum. Då kommer ni misslyckas. Bza'aba rasukum dallukum ridda. Det som ni den bild ni har om er själva. بدك كتما زولون بحر داخلكم. أم دي هر عن أندرس يروم إيري ستادن إلى. كتود كيخ. ده كمان نمسلك أصلاً. زعبار سخن ده لكم رداء. ده بيلني هرم إير خلوة. بس كالو أصابة توادا دينكم ده سيلكم أن رسخن. أم نيامفر إير مع نورا أندرا ودن بيلدن ودين دن بيلدن ني هار. أما لنختود كيخم. ترو بمين نيكم روكسو مسلك أصلاً. بزعبار سخن ده لكم رداء. Den bild ni har om er själva. Så är det summa akum summit. Om det är bara det ni känner själva. Om det är så kommer ni också misslyckas. Sen bza'abara usud al-lomridda'i. Wajza udiqo, wajza zazma hamalati. Allt vi har sett här nu, den bilden ni har om er själva. Det är den som gör oss att vi kan lyckas eller misslyckas. Bza'abara usud al-lomridda'i. Den bild ni har om er själva. Amlah zvelokum tkhoynugun amanu nqtawatikhum. Om det är det Gud säger till er, då kommer ni lyckas. Tlazik zi'abiru za'abakhum tay. So vad har Gud sagt om er själva? Tum bitisias 43 kab hadas 4. Isaias 43. 43 kab hadas 3. 43. Abkad ma aynay. Framför mina ögon. Bluch at slezkhonkum. Ni är väldigt speciella. أكد مع عيني. مينا فرانفر مينا أغون. بلس أتسلز خونكم. يكتر سمني إسبسيالا. بزعب أرسون دلوكم ردع. دن بيلني هاروم ير خلبا. أنا بلوتي. يو إسبسيال. لك. أكد مصاب أيكونن. دي انت فرانفر مينا. أكلاسكم أيكونن. دي انت كلاس روما. أكد مخوم أيكونن. دي انت دا استاد النيبو. إماجن. أكد مسامعين مدرن زفات أرق زي أبيه. دي فرانفر دن سماسكوبات يودن وهملن. لوك. تانك. نقوله تسوق لهم. ناني واقفنا كمورن. أنا بكرة متسامعين مدرس جبر بلوت سبي. ياك إير سبيسيال بيرسون فرام فردان سماسكوبات يوردن وهملن. تزكو متعم خبيدات السنة نزارة وزلا. ده هاري بليت تونت ربري. أبكر مجزي أبيهرز لهم ده. دي فرام فرجود. فلازم تكتب وتيحوم ما لتحج. دارفر كمان يكون ماتيل. سبن تايل تصدق لي حماق دازم ما ترنا عحمة تلوكم لي. دو كمان ينتبرير إيرهم وأندرا سيرهم إير. انتاي سمعكم ما لتصدق لي حماق نعحمة يملك تلوكم. دو كمان ينتبرير إير هني شنر إنتي.
أبيكم وديكم أبيكم حليفكم أي ملكتكم نكون مرين تبريرهم وارهن يمسلكات وارهن يليكات كتعوتوا خلهم كتحجوسوا غترف خلهم كتحزنوا أي ملكتكم بتقدر يتوصل أنا يليكات بلي جراد أنا يمسلكات بلي لحسن عندكم مرين تتنكا بوله أبكد مع عيني يسيب طعم سبيشالي خير فرد جود هالسكت فرم فرمينا أغن دو إين سبيشال برشو ده سول ده ده ركة إذن رأسهم تاي قبركم يبن باي يو ده هار för oss själva. Att hasas vad kommer vi göra? Då kommer vi att ändra våra tankar. Att zarar vad kommer vi göra? Vi kommer att ändra hur vi pratar. Att kaida kommer vi göra? Vi kommer att ändra oss hur vi går. Det ska att kunna gälla så att bara ta konkumen. Ni är inte typ slavar under andra människor. Kut kon ait kon ni kommer. Ni kommer inte kunna. Kjummer ni ska att kunna Kristus. Från början tillhör ni Jesus. När akum zgaz akum. Det som Digas akum. Ni är slav under en. Zuhana sevilla. Ingen människa är slav under. Zuhana genzevilla. Ni kommer inte vara slav under pengar. Iskatkum tagaz akum. Ni är slavar. Bedan Jesus Kristus. Eller ni är köpta med Guds, med Jesu blod. Imagine wagahum kindina akum. Så måste ni tänka hur dyrt är han. Amlaxi. سبلي يكون البلوت آتي خمي لكم. جود هنا أنت سكت لي راتني سبيسيال لبرشونة. تجزاكم الواقع يو. دين بين دين على بلودة سمني فري شبتة من. دين سمي دير بار. ودين يور راتني سبيسيال. سلزك بزعبار صوم كتحسو خلهم ازحسو. صنا نتنكر أمير خلوا سمست نتنكر. لك. كت أبت مرت تحلف تقول وترف تقول. سجل لي لا. يسكولان كانش نيليكاس ولا ميسليكاس. أبقي له الصوت حلف تقول وترف تقول. أنا نسبيلا فوتبول كانش نيليكاس أو ميسليكاس أوصو. وأبقي له تيس كت حلف تقول وترف تقول. إلا إني هانون تين تايل بروف دار كمان يوصل كانش نيليكاس إلا ميسليكاس. إسخاتكم زيكم كمان. من دن دار تيهر دين تني دار. أبقي ما أملاس كمولة تقوم. ني إيفنت سبيسيال بيرشونا. بدم يسوس تعدكم يخوم إسخاتكم. ني إفري شابتا من يسوس بلود. سانتايمس حب لا تبورو سانتايمس بسكة Ibland gör ni synd, ibland gör ni inte synd. Jag gatt om att komma med det. Det här kommer att hända. Kuddach mot hål och kuddach mot hål. Kanske ni blir trötta och kanske ni blir pigga. Här hade jag gatt, här hade jag gatt mot. Ibland gör ni fel, ibland gör ni inte fel. Zina jag kommer att skratta kom. Men den där är inte en bild av er. Det är inte en bullets att jag kommer med. Gud har sagt framför mina ögon, ni är speciella personer. Gazi uppkom så lös hon kom. Jag har friköpt er med Jesu blod. Bedöm Jesus Kristus. Med friköpt med Jesu blod. Var hade sett. En person أوتي واتكلوا för att lyckas i livet من مخاني اخفل دلوا då måste man känna till vem den personen من är من يخوم السخوم vem är jag أبوخوم أديخوم حريقهم بزاروخوم هيكونكم السخوم det är inte det när din mamma eller pappa blir arg och det ordet de säger till er تزبخوم ويهاجركم زبالكم هيكونكم السخوم det är inte den gud eller landet säger till er هيكونكم السخوم كوبي كونكم det är inte så وغانا تكون دم يسوس كريستوس ni är friköpta med Jesu blod تودي that's it كتكلوا خلكم så när ni går eller när ni zarar خلكم när ni pratar كتحاسبوا خلكم när ni tänker كتوالكوا خلكم när ni misslyckas كتعوتوا خلكم när ni lyckas ازغون سخما يكونكم allt det här inte ni بس غاتكون بخريستوس يسوس دم تجزاكم كبرى سبات ni är friköpta med Jesu blod och det är därför ni är speciella personer هذا حد جزي ibland سو اي سويت مستباسو när en man och kvinna grälar så Isaac kan alltså zara bkhali kanske mannen säger något dumt ord till sin fru så har zara bkhali eller frun säger något dumt ord till sin man så kunde jag kunna sikon men det är inte det bild det är inte deras bild du går inte att ha någon om de är eller om de är Kristus har någon om de är Kristus futsu akad ma amlah bulutsat framför Gud båda två är speciella personer akad ma amlah funisabellen framför Gud det finns inte en speciell person. Kulla khatkum hadikhum. Alla är lika speciella. Bi Kristus tamaratkum sabatikhum. Eftersom genom Kristus ni är valda genom Kristus. Ni menar speciella personer. Varför är vi speciella personer? Ni menar att speciella när kom tahasul lakum. Och varför ska ni tänka att ni är speciella personer? Avagara sabat president khunu. I många länder en person ska vara en president. Maratun aylom zaqrubu muzh nagar alla. För att de ska bli valda så måste de säga massa saker. Gäller att om när jag tänker att de måste kunna skina blå. Vissa säger vi ska höja löner för alla som jobbar. Gäller att om Tom avla alls några och tappa några och mina blå. Vissa säger de som är rika ska vi sänka deras tillgångar. Gäller om när Tom tappa till alla och några och mina blå. Vissa säger de som är fattiga vi ska göra dem rika. Så de blir tuffa. De har stora affischer med deras bilder. Inte jag undrar om du är mörkt och när jag är rädd. Då säger de välj mig eller välj oss bara.
Kommer du att ta dig av rådna garis? Det här är bara för att de ska komma till makt eller för att bli valda. Så här kommer du att ha kommit runt om i skolan. Men varför har Gud valt er? Hur är det att ha kommit runt om? Varför är ni speciella personer? Amen och ni. Tro på mig. Så låt Allah komma ikon. Det är inte för att ni har bett. Så låt Allah komma ikon. Det är inte för att ni har fastat. Att du ska låta oss låta komma ikon. Det är inte för att ni befinner er i speciella platser. Och ni är med Kristian. Avala oss låta komma ikon. Det är inte det heller att ni är medlemmar i någon församling. Men så här kom. Ni. Bruts att låta honom kom. Ni är speciella för. Kristus döm för Jesus låt gaza akom. Det är bara för att Jesus har utgjutit sitt blod och köpt er. Att kedma amlah karibu. Han gick till framför Gud. Ani idra'ailu bi. Och då sa han, det är jag som har friköpt dem. Listen. Lyssna. Exiabier tabahum. Gud från er. I march on navy. Han sagt, jag kan inte välja dem. Avil natum tzadki. Avil natum kadis. Vad finns deras goda saker eller vad har de gjort för goda gärningar? Avil natum bohiwatum. De lever inte ens i goda gärningar. Makhnatu amlah hajati futun. För att Gud hatar synd. Så läs bazin gobro kulna wadiqna mahallana. Om det skulle vara med det vi gör så skulle vi inte komma framför Gud. Jesus natna representativ koinu. Men Jesus blev våran representant. Ani enatum tsidqi. Han sa det är jag som är deras bra gärningar. Ani enatum qadisna ido. Det är jag är framför dem en ren person. Ani enatum representativ ilu. Jag representerar dem. Exiabier Jesus Kristus aina selezraena eftersom Gud har sett oss genom Kristus. Nahna fulya sabatina. Och då blev vi speciella personer. Ta igobran lhu Jesus Kristus. Vad gör han nu Jesus? Alltså vad inte igobran. Vad gör han i himmelen? Kullina ibrawian tchaata isran shil shalra. Vi ska kolla Hebreerbrevet 9 vers 6. 9. Lo misha tabarakum bi hunqtuwatu. Idag ska ni vara välsignade när ni går. Amma qarasha khantsalliyalkum ina. Till slutet ska vi be. Nagarkum ka anda talawata khmati. Ni kommer att få se förändring i era liv. Hebreerbrevet 9 26. Hebreerbrevet 9 26. Specially 24 baywa. Sana 4 tan. Ha. Pastor Campbell 9. 9 24. Every 9 24. Hebreerbrevet 9:24 står det så här. Ty Kristus gick inte in i helgedomen som var byggd av människohand. Och bara en bild av den verkliga. Han gick in själv i himlen för att nu träda fram inför Gud med vår sak. Det kan han bella. Ty Kristus gick inte in i helgedomen som var byggd av människohand och bara en bild av den verkliga. Han gick in själv i himlen för att nu träda fram inför Gud med vår sak. Ska hålla den halleluja. Säg halleluja. Säg halleluja igen. Halleluja, säg halleluja. Jesus Kristus. Jesus Kristus. Ni menar jag som är Allah. Varför är han i himlen? Kirra ayelna. För att han går dit med våran sak. Kissa hija aullo. Tills nu är han där. Kamma kalkum nabnat. Kanske bland er. Kristian, hiwatu khamay indahrilu. Kristian, hur är hans kristna liv? Exiabier na Kristian hiwat nahdaliwo. Om Gud frågar om Kristians liv. Baqata tan hriwo exiabier. Om han ser direkt till Kristian. Hiwat na Kristian tabala shriay. Kanske han ser det inte bra liv han ser. Jesus möter tävel. Men Jesus träder fram. Ane en Kristian drar. Det är jag som kan stå framför Kristian. Oh my goodness. Ermias tada ilu exiabier. Eller om Ermias säger Gud. Ni Ermias tar ilu exiabier kufu kahrii. Om han ser på Ermias kanske han ser massa dåliga saker. Jesus tar gabber kaidunao. För att Jesus är där för att träda fram. Ane en Ermias drar. För att träda fram med våra sak. Jag är Ermias. Slazen ta idra ayo exiabier tsubukna Kristian drar. Då ser Gud den som är gott om Kristian. Tsubukna Ermias drar. Det som är gott om Ermias. Kullhum ruusuhum atuwo. Så ni kan stoppa er själva där. Ntaik gabrokum izi. Vad gör det här? Tabbaat kagabrakumi. Då blir ni väldigt stolta och modiga. Frahat degulkum kagabrakumi. Ni blir inte rädda. No, special sabatum al kagabrakumi. No, ni är speciella personer framför Gud. Kedmi mibigaskumbar. Innan ni tar ett steg. Tumirti kadum makhadkum. Innan ni går till skolan. Sarah kadum makhadkum. Innan ni går till jobbet. Social life kadum jumarkum. Innan ni börjar era sociala aktiviteter. Kedhas wazigabakum nagar. Then ni behöver tänka. Ana special sabi. Jag är en speciell person. Hadad ra'ay li akalallo. Jag har en som står framför Gud för mig. Nati representative. Min representative. Men bahal
Kristus Jesus. Och han heter Kristus Jesus. Amen. Amen. Kullna قدام يوحنس قال لي بعرف ادخلت له. فشت يوحنس بريفت. قلت ما اعرف كلته. لي حاده. او جلوري. إذا ما الأختز دقي مخصص لكم من أباهم. بنهاركم أبي خيكة إلى. أختي ما سمعت راحوا بالخصر كصدقين عندكنا. بكم رخيكة إيران جرو كنيان. صدق يعني كم سمعوا مثلاً. فرات نسك لسنا كورن يان. عندكنا سمعوا. فرات نسك لسنا كورن أمو أم يان. رومي عسرت عسر شو at the face comes by hearing and hearing the word of God it says. روما بريبتي يكتون سير. امنت روم كومر انهم اتلسنا ولسنا ولسنا بقول سو تداغا مسمع ما مست لسنا ام من مخاكم سغاتكم امني لسنا ام امي اند فور ني ذات بام ني اير يقول بوزح مسمع بوزح مأماني اما لسنا جت ميك سو كومر مانو ترو اوكسو جت ميك بوزح مأمان كا بوزح معواتي وانا مان ترو جت ميك سو بلي مان لك جت ميك اوكسو امين قدام يوحنس كل اتحاد فشتا يوحنس بريفت 4 ات لوك كم بدنا احد كلتن Mina barn, detta skriver jag till er för att ni inte ska synda. Men om någon syndar har vi en som för vår talan inför Fadern, Jesus Kristus som är rättfärdig. Vi har en advokat eller en representant där uppe. Ni har en representant eller advokat i himmelen. Abit för dig, hamusha sabat allo. I en domstol så finns det fem olika människor. Förrädare. Det finns domare. Kesasai. Det finns den som anklagar. Tehassasai. Och det finns det den som blivit anklagad. Mesakhir. Och det finns det vittne. Ebaa. Och så finns det en advokat. Am I right? Är det så? Så, Kristus tar båda hizullo. Och Kristus har tagit en plats för oss. Abbo förrädare. Gud är domare. Så, hatar tagirna. Om vi syndar. Inte ordigna. Om vi misslyckas. Inte dagimna. Om vi är trötta. Abok förrädden. Då vill Gud döma oss. Gud, avmena lönatna. Men där finns. Avmena lönatna. Där har vi en advokat. Shimuman Bahal. Och han heter. Kristus Jesus Bahal. Kristus Jesus heter. Aman iwaddiq idakim nimsalim. En troende alltid lyckas eller misslyckas. Aman idakim wa iwaddiq. Aman kanske han lyckas eller misslyckas. Vi har behört från dig till lär. Då kommer Gud vilja döma honom. Aman gin Kristus hade want qabil wi. Men Aman har tagit emot Jesus Kristus en gång som sin egen frälsare. Hade tabaqa taqbil ahad ma'al. Han har tagit emot en advokat någon gång. Selezi tabaqa matsa. Då kommer advokaten. Ana lohna Aman ra'alu. Då säger han det är jag som träder fram istället. Kis qallu tabaqa mursahid khair rihum wallahum. Om ni ser advokater de har en väska med massa saker. Kis qallu waraqat fayl allu. Alla papper, alla filer. Kis ni Aman mani. Okej, den här pappret är Kristus. Det fanns att den Jesus. Det är Jesus blod. Tävlar han abbo? Då säger han till Gud. Vad är den tari? Med det här blodet har jag rent tvått eller rent tvättat. Ani är att du sinno. Ja, det är jag som är hans renhet. Ani är att du tzadki. Det är jag som är hans ren. Ska du ta alla nåvol med Jesus? Säg att du har en advokat. Jag måste ta fred för hur jag vill komma. Då kommer vi kommer inte behöva vara rädda. Vad är mentaliteten som huvudet kan jämföra med? Men de här tankar måste vi börja våra liv. Vad är mindset du zara vakt zara med den lokom? De här tankarna måste vi ha när vi talar om någonting. Var han det du kastar kom hela tiden? Det finns ingen som kan anklaga er. Han tar allt zara vakom er. Jag ska säga ett ord till er. Rom är som inte kapsar salasan salasan show att den kan bli. رومي شاومنا يعرف روما بريفت 8 كاب 33 كسا 33 شعاتن وندرفول دخونه تشابتر ان فيرسيس روم تشابتر 8 فروم 33 تو 37 او 39 تو كمبلنا اها رومي شاومنت روم تشابتر 8 فيرس 33 اب تو 39 فهاز كود ذم كان انكلاغا غودز اتوالدا غود غود فريشنر Vem kan då fälla? Kristus är den som har dött och därtill den som har uppväckt och sitter på Guds högra sida och vädjer för oss. Vem kan då skilja oss från Kristus? Kristi kärlek. Nåd eller ångest, förföljelse eller svält, nakenhet, fara eller svärd. Då står ju skrivet,
För dig skulle lider vid dödens val, dagens lång, vi har räknat som slaktfår. Nej, över allt detta triumferar vi genom honom som har visat oss sin kärlek. Till jag är viss om att varken död eller liv, varken änglar eller andemakter, varken någon som finns eller någon som kommer, varken kraft i höjd eller kraft i djupet eller något annat i skapelsen ska kunna skilja oss från Guds kärlek i Kristus Jesus, vår Herre. Jag tror att det här är hur? Det här är måndag. Vad är det? Han tänker att knäcka dem. Jag ska säga till er en sak här. Avsåg att begåvar du och så vad han ibland vissa människor tolkar det här lite fel. Kaffir amlak zifalena yallem izvil zallam. Den säger att ingen kan skilja oss från Guds kärlek. Pay attention. Lyssna här. Nåhna när amlak zallena fakir yqmnis yuddiq imawti. Vår kärlek till Gud ibland minskar, ibland tar slut eller ibland blir högre. Ussuna ana zalla wa farqan. Men den kärlek Gud har för oss. Ay zalni. Blir aldrig minskat. Ay waddiqni. Den blir inte förändrad. Ay dakkumni. Den blir inte trött. Wadikum dakhinkum. Även om ni är trötta eller om ni är lyckade eller misslyckade. Eller om ni syndar eller inte syndar. Eller om ni ber eller inte ber. Gud förändras aldrig. Guds kärlek förändras aldrig. No way, no way, no way. No, no, no. Det förändras aldrig. No way. Gud vet att vi kan bli trötta eller synda. Jesus har maskalk sikalk allo. När Jesus korsfästes på korset. Kan ni dock kommun kolla ifallit i waga khabilo. Han betalade det priset även när han visste att vi kommer att bli misslyckade. Ingår i malet ju. Ingår. Kan ni dock kums fallit allo orad. Det ingår. Han vet eller han visste att vi kommer att misslyckas eller bli eller synda. Så lätt kan fukar amlak. Amlak när annars har zullo fukari. Kifalien nas ghiljellan. Så den kärlek Gud har till oss är ingen som kan skiljas åt. Ay de lekani inte tulolo maati. Om ni säger till Gud, nej, jag behöver inte dig idag. I love you, Zloko. Då säger han, jag älskar dig. Tatu tafuga. Även om ni försvinner från Gud. Det där är hans skit. Då går han efter er och letar efter. Kvarts akom är konen. Det är inte för att döma er. Kumal sakumi. Det är för att ska hämta er till sitt hus. That's all. Det är bara det enda. It's all about Christianity. Det är allt handlar om kristendomen. I know. Jag vet. Gälla sabah. Vissa människor. Kvarts akka exagerar zululu. Det finns människor som säger att Gud kommer att döma er. Kom zikha gavraka. Om du gör så här så kommer jag göra Gud så här. Anna tuhtaj. Min fråga är. Zom kom zikadululu sabat amlak tari uom kanom. De människor som säger så här. Om Gud ser på deras liv. Det är en annan fråga. Nåna, han tänker att knäcka dem. Jag ska säga till er en sak. Kaffir han inte att utsöma det. För att ni ska inte bli rädda, det ska inte finnas rädsla för er. Typ att killa dem med han. För att ni ska bli modiga. När du som med han så vaknar du iwa. För att ni ska tänka väldigt positivt åt er själva. Du får komfort too. Att då med Johannes är bara att äta som man tar iwa. Första Johannes brevet. 4. Vers 18. قدام يوحنس 410 شومنت قدام يوحنس 410 شومنت قدام يوحنس 410 شومنت ها لوك فيرا اورتون قدام يوحنس 410 شومنت رادسلان فينس انت شارليكن utan den är fullkomlig kärleken fördriver rädslan till rädsla och samma med straff, och den som är rädd har inte något kärlekens godhet. Look. Fakri. Kärlek. I need fakri. Vilken kärlek? Nåna amlak zallana. Den kärlek som vi har till Gud? No. Perfect love is with them. Den säger har perfekta kärlek. Mulu fakri. Fullkomlig kärlek. Amlak nemen zallawo malet. Ve Gud har kärlek. Nåna zallawo. Den Gud har kärlek. Da ber halka tömetiu. Om du förstår den kärleken. بتعم تفتهو مخان كان داتا گتسل كاتبتي. Om du förstår att du är väldigt Gud är kärlek. فرحات زبلي. All rädsla. أوتي خاتو بري. Då slänger du från dig. بتعم خم تفتهو خان دافلت كاتبتي خا. Om du förstår hur Gud älskar dig. Om du läser Guds ord eller lär dig varje dag att Gud bryr dig om dig, att Gud älskar dig, att Gud tänker på dig, om du lär dig det här,
då kommer all rädsla kommer försvinna från dig. En efter en rädslan kommer att försvinna från dig. Nu som kan du ge kvar i va? Så ska ni tänka på er, ni ska se på er själva så här. Amma tjärna shanta nagar la khouti. Jag ska säga en sak till sista. Det kommer så mot 10 tagdin. Guds lärjungar var 12. نا عسرت تغطي أم كريستوس معرفة أريد الله. فالله تول إلسكاد يسوس في سام مسات. أتات حبتي يوحناس فقر ودم مزمور تبلك الجنة. من دستور أت يوحناس وبلت إلسكاد أب يسوس. يسوس أتبي قد فاتون يوحناس مالت أيكونن معرفة دفكر. دبتيدر أنت أت يسوس إلسكاد مير يوحناس وتهان إلسكاد الله في سام مسات. يوحناس جن كم كله من العلي كم تفقر يردو. من يوحناس förstod att Jesus älskade honom jättemycket. Han hade förståelse. Kullom bruhqa hatu honna min sumati alafnu bi zedekas ner. När alla lärjungar frågade Jesus från långt, men Johannes gick väldigt närmare Gud och anfamnade honom när han frågade saker. Selezro ayu qadamai kala isal sa Johannes aba fori tazari binadam. Det är därför Johannes skrivit första Johannesbrevet, andra Johannesbrevet, tredje Johannesbrevet, allt handlar om kärlek. Tafattot khumilna ana sha. Han sa till oss ni är väldigt Gud älskar er jättemycket. بتعمي أخم تفتوتي. جود إلسكار إير يتميك. نرقصونكم حسوب. سوس كاني تنكا بو فر إير خلبا. زعرقصونك أنا سبيشال سبي. نامي تنكا بو إير خلبا سيا تير سبيشال فرشون. يو جود إلسكار مي فر فيليت سبيشال سير. زخوان نتقول كي تفتو كات خليه. كانش إن شيء كان بي إنت إلسكار دي. زخوان أول دخي فتو كخلي. كانش إن كلا إلسكار إنت إن شيء. زخوان السيستم كيف فتو كم خلي. كانش خلبا سيستم تكم بر إنت إلسكار. زخوان أسرحت سرحتنا كيف فتو كم خلي. كانش إيران خايف إلا دان سمني ألس أنستلدا إنت يلر إلر إلسكار. تحب جزء ناقم كنقرأكم. من يهار إن فيليت غلاد نيه. سماي سماي فتو كم. خلبا هيملن إلسكار. بمولو أنا سماي فترس قبل عليهم يفوق. إلس هيملن سكوبل سر إلسكار. أمراتي ولن ملأخت. De har inget annat val. Alla helgon som är där. De fyra stora djur. Det finns 24 stycken... Elders. Äldste. Ja, Amarat är väl min. De har inget annat val. Not ba'lu abduzufandullo. Den som är i själva himmelriket. Ntailu, ane yefkarakumi. Gud har sagt att jag älskar er. Samma som sakumi. Hela himlen är med er. Nrutsum kandra aywa. Så ska ni se på er själva. Ana tafattawsa. Jag är älskad av Gud. Oh praise God. Tack Gud. Isnatkum ma'alti ilo mish. Det här är eran dag idag. Bezim mentality tum tkhod. Men den här mentalitet ska ni gå. You are blessed. Ni är välsignad. This Saturday, 3 p.m. Sweden time, Cairbern International Apostolic Ministry is proudly announcing a broadcast for the young generation in English and Swedish language. You are so blessed. فلالي حاناتن أميون فلتأتك الأملاغ زحزت ورحاوت متحيط برهان مركاب بالسعد تليفون وإيميل توقسنا. بهواري حنشم تداليو زلقاء فيديوتات باقو متانك متساكو نزاقيا ساندو وإزا دول تاوقو.